väl göra det. Annars orkar man inte komma igång ordentligt, för man är så hungrig. Här. Får göra mer sen, älskling. Nu, får göra mer sen. Så. Jag vill bara plocka pinnar så vi kan elda med. Det låter ett annat ljud om man ligger än så. Om man tar upp den så låter det så här. Om man trycker... Har du med dig själv till flera minuter? Har du med dig själv till? Jag har inte själv till. Inte mycket, men det är inte själv till. Får jag göra? Thank you.
Thank you.